Då ska vi skriva en olikhet med två variabler, X och Y, där de här båda punkterna tillhör lösningen. Medan punkten 00, alltså origo, inte gör det. Så jag tar och markerar ut de här två punkterna i ett koordinatsystem. Så här tänker jag faktiskt ta och lösa båda uppgifterna. Både A och B samtidigt. Så jag tar och sätter ut punkterna, minus 1, 5, så jag tar den punkten där. Och 5, 3, 5, 1, 2, 3, den är där. Men den här punkten, origo, som finns där, den är inte med. Så det jag då gör, det är att jag försöker rita en rät linje. Jag kan antingen rita den... Med positiv lutning eller negativ lutning. Det som är viktigt här då det är att jag får med de här båda punkterna på samma sida om linjen. Och den här punkten är på andra sidan. Så det jag gör då det är att jag tar och ritar den här linjen sådär. Så man kan rita vilken linje man vill. Så länge den är ganska lätt ritad då. Och Den här linjen då den blir ju y är lika med lutning minus ett. Så det blir minus x plus 2 här. Och så sen ska jag ha med det här området men inte det. Så det här området ska vara markerat så här. Så. Så olikheten blir då y ska vara större eller lika med eftersom den är heldragen. Minus x plus 2. Så där har vi svar i a-uppgiften. Och det här blir då svaret i b-uppgiften. På det där sättet då.